Världens blickar är riktade mot Ukraina. Och även om det just nu finns många goda exempel på samarbete i Europa, så håller EU också som så ofta på med saker de absolut inte borde hålla på med. Utöver att blockera Sveriges möjligheter att sänka skatten på bensin och diesel, en självständighet som våra politiker i och för sig med vett och vilja har gett upp, så har nu också alla EUs arbetsmarknadsministrar, med undantag endast för Polens och Sveriges, röstat för att tvinga alla börsbolag till kvotering. Och det här ska vi titta närmare på, absolut inte för att jag är någon rabiat EU-hatare och bara vill skälla på dem, utan tvärtom för att jag tycker att EU i grunden och fortfarande på många sätt är ett väldigt bra och viktigt projekt. Och det stör mig därför när EU-politikerna skjuter sig själva i foten och gör sånt som riskerar att driva ännu fler länder mot någon slags exit. Jag tror att du kan förstå min poäng, även om du råkar tycka att det här med kvotering eller någon annan del av EUs sociala pelare egentligen är en jättebra idé. Så sitt kvar så ska vi se vad vi kan komma fram till. Ja, då var det varannan fredag igen och alltså dags att sitta ner med mig, Jesper Sandström. Fortfarande så lever vi i skuggan av kriget i Ukraina och fortfarande så känns det mest annat rätt futtigt i jämförelse. Men det händer ändå grejer i den mer vardagliga politiken som är värda att uppmärksamma. Inte minst i en tid där europeiskt samarbete kan bli viktigare än det har varit på länge. Så vi ska titta närmare på EU, vad de gör bra och vad de gör rent ut sagt dåligt. Och varför de här sakerna de gör dåligt riskerar att förstöra det som är bra och som faktiskt ger oss väldigt mycket av värde. Grundtanken med EU, att det ska vara lätt för varor, tjänster, personer och pengar att röra sig över gränserna utan en massa onödiga hinder, den har vi stor nytta av. Det är enklare för folk att resa, det är enklare för företag att samarbeta och utveckla och sälja produkter i hela EU. Sånt som förut krävde byråkratiskt godkännande i vart och ett av EU-länderna kan man nu lösa med ett enda godkännande för hela EUs marknad. Den här avsaknaden av hinder gör att en massa affärsaktivitet och annan aktivitet som annars aldrig skulle ha blivit av faktiskt blir av. Och hur mycket vi egentligen tjänar på att vara med i EU, det är svårt att exakt bedöma. EU-kommissionen har kommit fram till att vi tjänar ungefär 30 miljarder euro om året. Och det är ju en partsinlaga, så det får man väl ta med en ganska rejäl nypa salt. Men de allra flesta som har undersökt saken har kommit fram till att vi tjänar betydande mängder på att vara med i EU. Men det finns gott om politiker i de flesta medlemsländer som inte nöjer sig med att EU ska vara en enkel organisation för att underlätta handel, rörlighet och samarbete. Till exempel genom den så kallade europeiska sociala pelaren så vill de gå in och reglera löner i Sverige på ett sätt som både fack och arbetsgivare har vänt sig emot. Brysselbyråkrater vill komma in och peta i och detaljstyra över ett redan välfungerande svenskt system på ett sätt som inte gynnar någon alls. Häromveckan så kom det ännu ett tydligt exempel på att EU vill ge sig in och peta i detaljfrågor och på ett ännu mer omfattande sätt den här gången. När EUs arbetsmarknadsministrar med Polens och Sveriges som enda undantag röstade för att man ska tvinga alla börsbolags styrelser att innehålla minst 40% kvinnor. Och det kan väl låta lovvärt, vem är inte för jämställdhet liksom? Men lagkrav på kvotering är helt feltänkt och riskerar ganska snabbt att bli direkt obehagligt. Jag ska försöka förklara varför jag ser det så. Först en kort men viktig grej. Det är inte politikers sak att bestämma vem som ska sitta i styrelsen för ett bolag. Det måste de som äger bolaget få göra. Det är det allra mest grundläggande. Kanske vill någon bara ha kvinnor. Kanske vill någon bara ha män. Kanske anser de att kandidaternas kompetens och lämplighet avgörs av annat
än vad de har mellan benen. Och så måste ägarna i så fall få resonera, för det är deras bolag, inte politikernas. Men så till nästa fråga som kanske är lite lättare att relatera till, även om man inte själv äger ett bolag. Hade du själv velat bli inkvoterad? Det är en fråga som jag tror att man måste ställa sig väldigt noga om man tänker att lagkrav på kvotering är en bra idé. För hur gör man när man motiverar lagstiftning om kvotering? Jo, man säger ju att ja, om det här kravet inte hade funnits, då hade ingen, eller i vart fall inte tillräckligt många, velat erbjuda viktiga positioner till de här personerna vi nu vill kvotera in, i EUs fall just nu då kvinnor. Man kommunicerar att ja, bolagens ägare väljer inte in kvinnor i styrelserna på det sätt vi vill, så då ska vi tvinga dem att göra det i alla fall. Och hur tror du att det hade känts att få en sån position som inkvoterad i en styrelse som inte tidigare uppfyllde kvoten? Att alltid behöva ha den gnagande misstanken att ja, de kanske inte skulle ha valt mig av egen fri vilja. De kanske inte ens vill ha mig här, men nu sitter jag här ändå för att byråkrater i Bryssel har bestämt att mitt kön har ett visst kvotvärde. Det är för mig en ganska kuslig tanke. Jag ser väl någon nu då, du är ju man, det här berör ju inte dig, du fattar inte vad det handlar om. Nej, det berör inte mig just här, just nu kanske, men de här kraven på kvotering, de stannar ju sällan vid kön. Vi kan ta ett exempel. Hösten 2020 så kom det ett upprop inifrån Sveriges Radio med krav på kvotering. Där tre av de mest radikala kraven såg ut så här. Anställda skulle kartläggas utifrån vilken ras de tillhör. Minst 25% av de anställda skulle ha utländsk bakgrund. Och minst 15% av de anställda skulle ha utomeuropeisk bakgrund. Och det rör ju fortfarande inte mig, men har vi väl börjat upprätta register för rasifierade, utlandsfödda och utomeuropeiskt födda för att avgöra vem vi får anställa och inte, ja, då dröjer det väl inte länge innan kvoteringskraven kommer till just min lilla minoritetsgrupp, personer med funktionsnedsättning, för att vi ska få, som kvoteringsförespråkarna kallar det, rättvis representation. Det här blir en obehaglig idé eftersom den antyder att vi bara, eller i alla fall bäst, kan representeras av sådana som vi delar utmärkande egenskaper med. Kön, hudfärg, sexuell läggning, härkomst eller handikapp eller något sånt. Och den här principen blir lika olustig oavsett om den appliceras på kvinnor eller på någon annan kvoteringsbar minoritet. Det blir någon slags dystopisk motsats till Martin Luther Kings jämlikhetsdröm om att vi ska bedöma varandra utifrån våra personliga egenskaper och inte utifrån yttre attribut. Och den här dystopin drivs på av människor som säger sig kämpa för jämlikhet och mot rasism. Så det är, om man nu ser världen som jag gör, väldigt anmärkningsvärt att EU vill tvinga företag att genomdriva sån politik. Men även om man nu tycker att kvotering är en jättebra idé eller att andra delar av EUs sociala pelare som har mött stark kritik egentligen är bra, så tror jag att man skjuter sig i foten om man vill använda EU för att genomdriva såna här förslag. Och jag ska försöka förklara varför. Ju fler såna här EU-tvång vi får som kan vara direkt skadliga, men som allra minst är väldigt kontroversiella och säkerligen impopulära hos många av unionens medborgare, desto större blir risken att olika exitrörelser av den sort som fick sin vilja genom i Storbritanniens Brexit växer fram och växer sig starka även i andra delar av Europa. Och att vi därför återigen får ett mycket mer splittrat Europa.
Det tror jag är dåligt av en massa anledningar. Dels för att vi förlorar många av de fördelar som EU ger oss idag. Dels för att det förmodligen sätter oss i en svagare position gentemot stora totalitära stater som Kina och Ryssland, som vi kan behöva värja oss emot gemensamt mer än på länge. Och det förbereds fler dåliga förslag tyvärr. EUs taxonomi för hållbara investeringar till exempel. Ett myller av byråkratiska detaljregleringar som lär bli en dröm för konsulter och jurister och krångla till vardagen ordentligt för många företag, men som inte gör så mycket vettigt för att i praktiken ge oss någon förbättrad hållbarhet. Det finns också många fler exempel som vi säkert får anledning att titta lite närmare på i detalj i något framtida avsnitt. Och varje onödig reglering, varje byråkratisk pålaga som inte tillför någonting av värde, den riskerar att undergräva EU. Den ökar risken att fler reagerar som britterna och säger att nej, nu skiter vi i det här, det är inte värt det längre. Det vore synd om EU-samarbetet som började så bra faller sönder för att politikerna som styr det inte klarar av att fokusera på väsentligheter. Jag hoppas för egen del att vi kan gå tillbaka till det mer grundläggande, att vi kan underlätta samarbete, rörlighet och handel utan att hålla på med en massa meningslösa och kontraproduktiva detaljregleringar. Kanske att de nordiska och baltiska länderna kan hålla emot tyska och franska planer på att göra EU allt mer svulstigt och allt mer klåfingrigt på detaljnivå. Och jag hoppas att EU-politiken får lite mer seriös uppmärksamhet. Att EU-valet slutar att vara ett slentrianval med mycket lägre valdeltagande än valet till riksdagen. Att folk inser att det fattas politiska beslut i Bryssel som har väldigt långtgående konsekvenser för vår politik här i Sverige. Och om det är konsekvenser som vi inte vill ha, ja, då måste vi välja in politiker som kan stoppa de besluten och aktivt samarbeta med andra länders politiker för att stoppa de besluten och se till att EU fokuserar på rätt saker. Det var allt för den här gången, hörni. Jag kommer tillbaka nästa fredag, och på fredagen däremellan så får ni träffa min eminenta kollega Mimmi Björnsdotter Grönqvist. Glöm inte att trycka på den illröda knappen här nere om ni vill se mer av mig. Och om ni vill att andra ska se mer av mig, ja, då får ni gärna tala om för dem var jag finns. CP Jesper heter jag på Twitter, just eftersom jag tillhör en sån där kvoteringsbar minoritet. Och Jesper Sandström heter jag på Facebook. Fortsätt att ge allt det stöd ni kan till den krigsdrabbade befolkningen i Ukraina. Och ta hand om varandra i dessa dystra tider, så ses vi snart igen. Tack för den här gången.